Idag, den 9 oktober, befinner vi oss i Europaparlamentet i Bryssel. Vi har en träff med Dalia Lehto. Hej Dalia, vi har lite frågor till dig. Hur länge har du jobbat här i parlamentet? Jag har varit i parlamentet i ungefär 3,5 år. Men jag har varit i Bryssel i 4,5 år. Jag pluggade här ett år innan jag började jobba. Hur var känslan när du började här? Det är en väldigt spännande och dynamisk arbetsplats. Det är mycket som händer varje dag. Man hinner aldrig bli uttråkad. Och man får vara med i huset där saker och ting händer ute i världen och Europa. Så att jag trivs väldigt bra. Dalia, finns det många assyrier här som jobbar förutom? Inga som jag känner till, men jag önskar att vi var fler. Så jag vill uppmuntra alla våra ungdomar att försöka söka sig ut till EUs institutioner. Dalia, hur ser vardagen ut här ute i parlamentet? Min arbetsdag kan vara väldigt annorlunda från dag till dag. Ibland hjälper jag min ledamot som jag jobbar för att skriva tal. Ibland följer jag med på möten. Och min främsta huvuduppgift är att assistera henne i utskottsarbetet, som det heter. Där vi följer och utformar ny EU-lagstiftning i olika områden. Jag följer främst migration och mänskliga rättighetsfrågan för hennes del. Dalia, brukar du träffa många assyrier som tar sig hit? Eller hur ser det ut? Tyvärr inte i den utsträckningen jag skulle önska. Jag har uppmuntrat Assyriska ungdomsförbundet att komma hit på så kallade sponsrad resa. Och det gjorde de 2016. Men jag skulle vilja att fler kunde ta sig ut till Bryssel och se hur vi arbetar och träffa oss här. Du sa att du lämnade Sverige då för 4 år sedan och du studerade här. Hur känns det att vara i det här landet istället för det landet du växte upp i? Jag saknar hem, det gör jag. Främst för att min familj och mina barnårsvänner är där. Men man hinner också skaffa sig ett nytt socialt nätverk i Bryssel och man knyter kontakter och det blir också som ett andra hem här. Nu har jag varit här i 4 år så att hemlängtan har avtagit lite. Men jag trivs väldigt bra och Bryssel är en speciell stad. Du har så många kulturer och språk och människor som cirkulerar här. Så att man växer otroligt mycket av att bara vistas i en sån internationell miljö. Dalia, som vi vet så var du med när konfederationen etablerade sig och det började i huset här. Hur känns det och hur ser du på att det har utvecklats så mycket? Det glädjer mig oerhört mycket att se hur konfederationen har växt sedan vi etablerade den 2016. Då var jag som sagt med här i Europaparlamentet och hjälpte till att få till ceremonin i huset. Sen dess så har jag ju sett att konfederationen har växt. Vi har fått mer uppmärksamhet. Jag är glad att fler ungdomar har uppmärksammat den. Och nu senast i helgen så hade ju konfederationen sitt andra årliga stora konferens som jag för övrigt också närvarade på. Och det glädjer mig att se att vi har lyckats mobilisera oss, att vi har lyckats ändå se till att upprätthålla konfederationens mål och syfte. Med tanke på de 2 dagarna som hölls här i Bryssel under den här konventionen, är det någonting som du tycker kan förbättras framöver? Jag hade önskat att fler kunde ansluta sig. Nu, jag vet att det är svårt för folk som bor i andra länder att ta sig till Bryssel. Men förhoppningen är att den kommer att växa varje år. Och det går rykten om att den eventuellt hålls i Paris eller Tyskland nästa år. Och då hoppas jag på att fler kan komma. För ju fler vi är, desto intressantare blir diskussionerna. Och desto mer kan vi lära av varandra. Man hoppas ju också på att det kanske hålls i Nineve nästa år. Skulle du kunna tänka dig att vara där på plats då? Absolut, om jag får veta det lite i förväg så att det funkar med jobbet så kommer jag definitivt. Tack så jättemycket Dalia. Tack för det. Tack själva.